Nu blir det hardcore. Det här är nördnivå. Snigel Squeeze Ballistic Vest 1.3 ner på artikelnummer. Så det här är inte för vem som helst utan men för dig som går omkring och kanske funderar på exakt vilka prylar som du behöver för att förbättra ditt system med. Vill du gå rakt på västen så spolar du fram 2 minuter. För först vill jag säga tack. Ja, tack så fan till alla er som har tittat, likat, prenumererat såklart. Extra stort tack till er som har dragit igång diskussionsfältet. Det har varit bra tryck i diskussionsfältet och inte bara frågor utan också exempel på svar på andras frågor. Och det tycker jag är grymt. Det är ju så vi får det här samtalet att inte bara vara aktivt utan också bli självklart. Jag menar, frågan om egenköpt utrustning borde ju vara självklar. Men det är långt ifrån det. Jag skrev en debattartikel i Militärdebatt som du kan läsa, klicka på länken här under. Det blir väl en programförklaring för den här kanalen. Men i korthet så kan man säga att vi måste ju lösa det här nu. Vi kan ju inte låta åren gå och ha problem med en centraliserad organisation som inte klarar att få ut rätt prylar till rätt personer. Ubåtar, JAS-plan, ja men fine, jag fattar, det köper vi centralt. Men regnjackor, kängor och maggfickor och sånt där, det kan vi faktiskt överlåta åt soldaterna. Så ÖB, om jag får önska, ta en av de här 175 miljarderna. Vad är det? Det är typ 0,5% av försvarsbudgeten. Och så bara tryck ut den. Det blir typ 20 000 spänn per soldat om vi är 50 000 soldater. Så att om vi vill ha hastighet, om det här allvarliga omvärldsläget betyder någonting på riktigt alltså. Hur som helst, med det sagt så dyker vi in i dagens dissekering av västen som så många var intresserade av. Ja, vi börjar med front panel och den har en rejäl sån här kardborrslå som du får riva upp för att få dit de här multi-closure systemen som man vill ha om du vill ha såna här snabbspännen på sidorna då. Jag sätter dem kant i kant här som du ser och den här delen av multi-closure ska nog sitta ungefär så här. Det är ingenting som man håller på att justera i, men den andra delen är lite längre. Där har du mer kardborre och det är ju den som ska in då i sidopanelen. Där kan du ju sätta den mer eller mindre långt in beroende på vad du har för midjeomfång. Jag har storlek 9 i den här sidopanelen och jag är 1,85 lång, väger 88 kilo. Den här är lite pillrigare. Du har kardborre hela vägen in så du får gå in med sidan som inte har kardborre på sig så att den inte fastnar för dig. Så får du liksom vika den in och vränga. Ja, du ser att det är lite mer pyssel i sidopanelen. Det är även här du stoppar in mjukpansar för att ha skydd då i sidan. Så ser du till att den där sitter så att du är nöjd. Och därefter så är vi klara med sidopanelen också. Jag går tillbaks till frontpanelen för att montera fickor innan jag sätter ihop hela västen. Den blir liksom lite enklare att hantera när den är i delar så här. Så jag börjar med en liten adminficka och den har jag för att kunna ha anteckningsmaterial, mobiltelefon och lite sånt kamofärg och sånt där som jag vill ha nära till hands. Och vi speedar upp lite här för att du ska slippa se hur jag tragglar med att väva molle. Men väva molle är ju en sån här sak som ofta ser på skjutbanan och så att soldaterna har slarvat med. Och det är ju ingenting att rekommendera. Du ska vara noggrann även om det är pyssligt och lite stökigt. Speciellt när du har nya grejer att väva molle så är det ju skillnaden mellan fickor som sitter fast eller fickor som hänger och fladdrar. Och hänger fickan och fladdrar så blir det inte så lätt att snabbt få upp saker ur dem heller. Utan då kommer det ju fastna så att säga i rörelsen. Så det är ganska vanligt att man ser att magasinsfickan i kompetensprovet exempelvis är lös. Och det kanske ligger bakom att man har problem med magbyte. Jag sätter fast 3 stycken såna här speed pouches och de kan du ha till annat än magasin. Du kan ju stoppa ner Motorolan exempelvis eller snacks eller vad du vill. Det är lite allt i allo-fickor det där så att bra att ha några sådana på fronten.
Sen går vi vidare till backpanel och här ska vi då fästa sidopanelerna. Det gör vi genom att öppna upp den så här och då får du en hel cardboardig rygg. Det är bara att passa in centrum på sidopanelen mot centrum på ryggen och så trycker du dit den. Och sen är det bara tillbaks med skyddet, så har du 2 tryckknappar och en rejäl cardboardig förslutning. Och det är ganska enkelt eftersom du har en röd liten markering för vad som är mitten på alltihopa, så passar du ihop det och trycker till bara. Så där, då är baksidan klar också. Och då kan vi ta och montera ihop västen. Och de här axelremmarna som är vadderade, de kan du såklart justera i längd också. Men kom ihåg bara att du vill ha västen högt. Det är ganska många gånger man ser att folk har västarna alldeles för långt ner. Och den ska ju skydda vitala organ och inte hänga så att den blottar lungor och hjärta och sånt där. Sen så syr jag fast, eller väver fast 2 såna här oyster pouches. Och jag har en på vardera sida, en för sjukvårdsprylar, en IFAC och en för lite allt möjligt på andra sidan. Vi kommer säkert gå in på både IFACs och extra utrustning i stridsvästen senare, lite längre fram. Ja, men sådär. Hoppas det var vad några av er ville ha i alla fall, att ni hjälpte av det. Vi får väl se, blir det där ett framgångsrikt format, då kan vi ju kanske splitta så att man inte bara demar saker i naturen utan också spränger upp det så här på artikelnummernivå. Så vi vet exakt vad det är vi pratar om. Jag lovar också att vi längre fram ska presentera olika alternativ för olika budgetar. Så att prioriteringar och ekonomi skiljer sig ofta åt. Med det sagt, nu är det liksom bara upp till er. Nu är det ert jobb kvar. Så ner i kommentarsfältet och bidra. Dina frågor, dina önskemål och du som vet svaret på andras frågor. Ja, men hjälp till och håll samtalet levande. Det är så vi får upp den här frågan så att den inte bara liksom är ett buzz utan också blir en självklar del av all vår verksamhet. Tack igen, vi ses!